Så vi bor här. Vi kommer att frysa ihjäl. Här eller fattigstuga. Menar ni att den där anarkisten bor kvar ute i grottan? Ja, han verkar inte vara särskilt omtid. Alla i byn vet ju att han tjuvjagar i min skog. Jag avskyr hela hans existens. Han är bara en fattig tok. Vi är utanför. Folk vågar sig inte hit. Kan vi inte åka till Amerika? Postmästare Lagergren. Nästa gång som ni träffar Lasse så ska ni hälsa honom att tjuvjakt på mitt territorium kommer att få långtgående konsekvenser. Vi kan inte jaga tillsammans på ett tag. Nordensson håller på att utreda tjuvjakten. Jag viker mig inte för någon. Vi måste sluta med tjuvjakten. Hela byn är emot oss. Varenda söndag vid kyrka får jag elaka blickar. Jag hör hur folk förtalar oss. Han är en envis typ. Han kommer aldrig att ge sig. Konflikten med baron kommer att urarta. Det kommer att bli med ett nöje att se dig krypa till fattigstugan. Ynklig och besegrad. Om stoltheten finns där men pengarna är små, kan du stå där med heder i ryggen ändå. Det är vilsna tankar som människan gror om att vara den lilla i liten mot stor. Lasse jagar hur han vill, var han vill och när han vill.